Alltså jag tror ju lite på tomtar och troll och sånt. Eller ja, kanske inte tomtar och troll, men jag tror ju att det finns någonting på andra sidan när vi dör. Men förr i tiden så trodde man mera på tomtar och troll, och speciellt i stall och med arbetshästar och sånt. Och då sa man att när hästar hade fått en fläta under natten så är det trollen som har gjort den här flätan. Och i det här fallet så tror jag faktiskt att vi har lite tomtar och troll i det här fallet, i det här stallet, för att vi har en häst som heter Granero. Den här. Hej hej. Varenda natt. Varenda natt. Alltså varje natt så får han en trollfläta. Och jag har ju hästar som har lång man, flera stycken. Men det är bara han som får en trollfläta. Och hur ser då det ut? Ska vi se om jag kan få lite ljus på den här. Kom. Skulle vi kunna visa den där. Så. Ser ni? Ja, ni ser ju knappt hur den ser ut. Jag är urusel på att filma. Jag kanske kan filma den ute, men annars så brukar jag faktiskt borsta bort den här varje morgon. Och varje natt kommer den tillbaka. Och nu är det två trollflätor här. En där. En stor här. Ja, förklara det.